Hej, Christian Dahlqvist här i Sundhult. Jag tänkte jag skulle visa lite av det tipset jag har fått från Emil Österlund om att laborera med det här lilla kittet och en programvara S4A för att lära barn programmera. Om vi börjar titta på den här lilla rackaren så är det ett kit som jag har köpt ifrån M.nu med ett Arduino-kort som innehåller en hel del saker. Titta här så finns det en hel del komponenter här av olika slag. Som man kan labba med. Här finns motor, ett litet servo och så får man med en platta och ett litet breadboard som man kan bygga projekt på. Och man behöver inte kunna så mycket elektronik. För man tar ett sådant här papper, så kan man klippa ut det och så sätter man fast det på den här breadboard. Och så kan man bara trycka komponenterna igenom här. Så den uppkopplingen som är där, det är den här med en stor diod. Och det står att det långa benet på dioden ska sitta i rad 9 på F och så vidare. Det står precis vilka färger som dioden ska ha. Den här boken här beskriver också hur man gör och hur man installerar. Vilka komponenter som finns, knappar, fotoresistor, potentiometer. Och här har vi också den uppkopplingen som är här, så står det precis hur man ska koppla, vilka färger motstånden ska ha. Och så där behöver man inte kunna. Här finns exempelprogram också som man kan skicka ner om man vill lära sig att använda Arduino. Men i det här fallet så har vi laddat ner, eller har jag laddat ner ett program som heter S4A. Finns för Windows, Mac, Linux och till och med Raspberry Pi. Och det laddar man ner på s4a.cat. Och så installerar man det på sin dator. Sedan laddar man ner själva Arduino-mjukvaran för att skjuta ner mjukvara till Arduino. Gör man på arduino.cc kan man ladda ner till den plattform eller det OS man kör. Den mjukvaran ser ut så här. I den här så laddar man in en fil som finns på den här, ska vi se här, SA-hemsidan här. Så får man skjuta ner ett litet program i Arduino först. Ladda upp det till din Arduino. Och sedan så kan du starta det här roliga programmet. Ska ta och sätta i, man kör det här via USB. Så. Gör man då. För att få det att fungera. Sen vet jag inte hur de här programmen fungerar. Jag ska prova. Det var off där. Nu ska vi se om jag trycker C. Titta. Så fungerar det här. Och det programmet som ni ser här på skärmen, det är faktiskt så att det som finns här har min 7-årige son skrivit. Och sen vill ju den 5-årige dottern skriva ett program också. Och det har hon gjort här. Så om ni tittar när jag trycker på N. Trycker jag den nu. Då tänds dioden där. Och det beror på att den digitala utgången nummer 13. Väljer man vilken digital utgång som ska sättas till on
när man trycker på en. Och här uppe så heter den utgången en som jag har kopplat till dioden. Och då kan man styra det. Och M här stänger av det. Sonen har då gjort det där man kan trycka ett H. Och då ska den repetera det här en gång. Då kan vi göra så här att skriva en tvåa där istället. Så att den repeterar det två gånger. Och då ska den köra en sekvens som först sätter på dioden. Väntar 2 sekunder. Stänger av. Väntar 2 sekunder. Och då studsar den upp här igen. Och så kör den en gång till. Om jag trycker hårt. Ska vi se om det fungerar. Trycker jag hårt nu. En, två. En, två. En, två. Så fungerar det. Och så finns det olika möjligheter här att styra motorer och kontrollblock som man kan bygga med här. Som jag drar ut här, mellanslag. Jag vill sätta igång lysdioden. Och nu vet vi att den ligger på pinne 13 från Arduino. Så att egentligen nu när jag kör igång detta så om jag trycker mellanslag här. Så tänds den. Vi kan vad ska vi göra här? Vänta. En sekund. 3 sekunder. Jag har inte kopplat på så mycket på den här. Byt. Tretton. Så. Vi provar om det fungerar nu då. Vi tar och nyttjar den här stänga av här som dottern hade skrivit. Så. Och så om jag trycker mellanslag här nu så ska den lysa i 3 sekunder så ska den slockna. En. Två. Tre. Det verkar ju fungera. Så lätt är det att lära sig att programmera med det här kittet och få lite insikt i hur programmering fungerar.